Hej allihopa, som ni ser så är den här grinden jätteful. Och gissa vem som vi har lärt känna som kommer fixa den här gaten. Rudy! Fattar ni vad glada? And his assistant. And his assistant. Så nu är Rudy här för att ta measurements på den här ruttna grinden. Efter allt fint man har och så har man en sån gammal grind. Så vi ska överraska med detta också till kameran på första. Okej, hejdå! In a quarter. Så sött.